så är det lördag. Det är lördagen den 14 januari. Januari. Inget gay där på slutet. Och idag så tänkte jag göra en liten vlogg. Jag tänkte också förklara lite så här snabbt. Jag har gjort veckobloggar. Och jag har tänkt att jag inte riktigt ska göra det mer. Bara typ om jag har en vecka fullt av roliga saker. Till exempel om jag skulle åka på semester. Eller studentveckan. Då ska jag filma. Men nu vanliga fall nej. För att jag tycker inte att det blir något innehåll i videosarna. För att jag känner inte att jag vill dela med mig allt i mitt privatliv. Och om en vecka består av mycket privatliv, så blir det heller ingen bra vlogg. Och det är tråkigt att typ bara, ja idag är det onsdag, jag byter lakan, som jag gör varenda onsdag. Så liksom det blir inget kul innehåll. Så jag tänker att jag gör typ så här små vloggar ibland, om jag ska göra någonting lite roligt. Idag ska jag inte göra någonting jätteroligt. Jag och mamma ska göra till Vellinge. Det är det. Vi ska på Vellingeblomman. Och vi ska köpa lite typ växter och så här. Och så tänkte jag att jag kan visa vad jag tänker ställa det. Så blir det lite här inredning och så. Jag tycker sådana videos är roliga att kolla på. Så jag tänkte då kan jag också filma in det idag. Och så får ni även en liten uppdatering på vad som händer med mig. Mamma och pappa är ute igår, vi ska köra när de kommer hem. Jag tror också att jag och mamma skulle tanka, och det blir väldigt spännande. Eftersom jag vet inte hur man tankar, jag har aldrig tankat. Och mamma vet inte heller, så det blir spännande. Jag kan visa vad jag har för kläder. Jag har tre ringar. Var kommer de? Jag tror de kommer från... Den kommer nog från Gina Tricot. Och sen de två kommer från H&M. Sen har det här halsbandet. Det kommer från Gina Tricot. Jag har en sån här grön skjorta. Den kommer från Åhléns. Just det. Och sen så har jag... Jag vet inte, kan man säga. Vanliga svarta byxor. Och sen ska jag ha ett par svarta klackade skor. Men jag tänkte jag ska äta någonting nu innan vi ska iväg. Solen är precis här. Det blir helt fin. Så att jag kommer snart bli hungrig. We are closing in on heaven and I know we'll be alright. Be alright, yeah I know we'll be alright. We are closing now than ever and I know we'll be alright. Be alright, be alright. Kom nu på när jag åt att jag har glömt att ta mina vitaminer. Jag har dem här. Nu är ni i mitt badrumsskåp. Biotin för bättre hår. Den här mitt valvegetarian för att det är B12 i den. Och sen har jag D-vitamin för att det är vinter och det inte är någon sol. Alltså jag hatar att svälja tabletter. Okej, den här är typ okej för att den är inte så stor. Men alltså om ni ser den här. Den är fucking asstor. Men alltså, vem ska få plats med den i halsen? Undrar jag. Fan vad många snaps. Men det är ett helvete att svälja den. Och vet ni vad, jag ska göra en skitrolig video. Jag ska göra en video när jag sminkar mamma. Och sen ska jag göra en video när jag sminkar pappa. Det kommer bli kul. Nu så var mamma och pappa, mamma ringde precis, så de är hemma om typ 3 minuter. Så jag kommer, fuck var är mina skor? Jag ska ta på mig och gå ut i bilen för att, alltså vi har så här bluetooth. Så man kan ju koppla mobilen så kan man spela. Vi kommer se på en bil, wow. Men det är bara det att det tar ju 5 år att koppla mobilen till det jävla systemet. Jag får klydda med det i typ 10 minuter. Så jag tänker att jag går ut i bilen och gör det så länge. Dagens ilandsproblem. Ska man ha med sig? Nej. Fan, jag bara inte ha med mig väskan. Jag, alltså. Jag har så jävla mycket saker i den. Jag tar med plånboken. Ska ha bilnyckel. Alltså jag hittar aldrig den. Nej. Nej, vad gör du? Jag försöker hitta bilnyckeln. Vad är din mamma och dig själv? Den ligger där. Au! Håll inte på mig, unge! Jag rör mig inte ens. Du stod på min fil på min plånväska. Den har lämnat allt här. Men snälla. Fan vad jag är jobbig. Nu ska vi se här. Jag vet inte om man skulle kalla sig the greatest. Jävla klyd här.
Men Sia finns här och ger dig flera Sveriges mest populära. Den ska vi ha. Med just the greatest one also. Media Spotify. Lyssna på en iPhone. Kör vi. Wee. Ja, då kör vi då. Ska pappa mig? Men han ska tanka ju. Jag har inte han skulle inte följa mig. Nej, men han ska vara med och tanka. För då ska jag köra en hem sen. Nej, sen får han gå hem. Nu är vi framme, jag och Hebbe, och ja, vi ska ha kaktusar. Så här ser det ut. Det är inte så mycket att säga, eller hur? Nej. Men det är roligt där inne. Eller roligt och roligt. Åh, oh, fan vad kul. Nu är vi här inne. Vi har lite rosmarin. Nej. Nu har jag hittat två kaktusar och jag har fått taggar i fingrarna och grejer. Men de har vi. Och vi fortsätter leta. Nu har vi hittat krukor också och jag ska ha det här doftljuset som luktar jättegott. Nu ska vi hem. Jag glömde bilnycklarna på bilen. Så här har vi allt som vi köpte. Doftljus. Blommorna i, eller växterna i de här. Och sen så har vi krukorna till alla. Så nu ska vi fixa med det med lite läkarkulor och typ klippa kanter och grejer. Så här har vi de tre kaktusarna. En sån här. Ja, det är bra att passa. En sån här stor. En typ aloe vera grej. Och sen en sån här. Och så vita krukor. Och nu ska de upp mitt rum. Så jag ställde dem här för att jag hade ingenting typ här i detta fönster som passar in. Så här har vi dem. Tre stycken på plats. Sen så ställde jag doftljuset här för jag vet inte riktigt var jag ska ha det. Men det står bara här. Luktar skitgott, ni kan inte lukta på det. Men det är från Lighthouse. Deras doftljus luktar skitgott. Jag har ett annat doftljus från Lighthouse sen innan. Här är jättedåligt ljus, men som ser ut så här. Som heter Sandalwood tror jag. Alltså den luktar typ man. Underbart. Så jag gjorde om här lite igår. Nu så är inte min säng bäddad. Överlakan, eller vad heter det? Överkast och kuddar och sånt ligger där. Det är mycket finare när det är på, men skitsamma. Så jag har gjort om lite i fönsterna. Här ser likadant ut. Här också. Sen här har jag gjort om lite. Jag har gjort om lite här ovanpå. Sen så hittade jag den här lampan och så tog jag pappas fikus och satte här. Så jag tyckte det blev snyggt. Jag flyttade även denna därifrån till dit. Och så har jag gjort om lite här på mina hyllor. Denna trappa ska jag måla vit på sportlovet. Så att det passar in bättre på rummet. Där är lite saker jag ska ta upp där uppe. Sen här så har jag ställt skorna. Jag har den här värmekamin-grejen. Med växt på de nya växterna där. Sen så har vi mitt sminkbord. Där har jag inte röjt precis. Sen så har ju jag en till våning på mitt rum. Där uppe. Och där ser för jävligt ut. Där ser fortfarande för jävligt ut. För jag håller på att röja där uppe. Kan visa hur det ser ut. Det är inte så fint. Så här ser det ut här uppe.
Så här har vi, har jag bara förvaring. Jag har min soffa, fåtölj, bord. Den kan stå där faktiskt. Och sen så hittade vi, hade sån här förvaring från Ikea i källaren. Som ingen skulle ha för att mamma och pappa hade slängt ut dem. Så då tog jag upp dem här igår och så har jag så här inredning och grejer. Här har jag saker tills när jag ska flytta hemifrån, glas och saker och lampor och grejer. Ja, så har inte jag orkat göra färdigt igen, men det är inte så noga för här är ändå ingen här uppe. Och där står mitt hatobjekt nummer ett, jag hatar den datorn. Men jag tror att det blir skitbra om när jag målar denna trappan vit, för då passar den ju in mer i inredningen. För allting är vitt förutom golvet. Och det är så jag vill ha det, för golvet bryter av det lite. Det ser bara billigt ut. Jag tänkte faktiskt avsluta vloggen nu, för jag ska iväg senare på fest och då får inte ni följa mig. Så ja, det blir ändå en liten ihopaklippning. Och nu har jag fått en liten roomtour typ. Jag ska göra en riktig roomtour när jag har målat trappan och framkallat nya såna här foton, för det har jag tänkt göra. Så ja. Och jag ska snart till GKs. Och då ska jag köpa en ny inredning. Så gör jag kanske om lite. Men ja, som sagt, jag hoppas att ni har tyckt om videon. Och så ses vi i nästa video. Hej då!